programmet i kvällens match som spelades i Cueta Center när Linköping tog emot gästande Frölunda. Och den jämna tabellen står viktiga poäng på spel och frågan ikväll var vilket lag som skulle gå hem med flest. Och matchen inleddes med ett öppet spel och påskott från bägge lagen. Men i första periodens andra halva så sker en tempoväxling vilket resulterar i att Frölunda, Stig Axelsson och Joel Lundqvist åker upp för slashing respektive tripping. Och då kunde Hjalmarsson göra så här. Bra spel av hemmalaget, men kvitteringen kommer omgående i boxplay som är nätlag med Fidgren på det här sättet. Det är elegant och första perioden slutar 1-1. Linköping öppnar starkt i andra perioden och pressar Frölunda. Persson får 2 minuter på crosschecken i den här situationen. I powerplay så kommer Linköping återigen ta ledningen genom Salmonsson. Bara ett par minuter senare kunde det utöka när Magnus Johansson gör sitt första mål för säsongen. Men Ahlgren svarar för en delikat konstspelning. Hemmalaget skulle fortsätta spela rapp och utvisningen fortsatte att havla på gästerna. Och 2 minuter in i mittperioden kunde Linköping börja från igen. Det är ett bra spel framför kassan. Ja, det var att Linköping med självförtroendet på topp. 3 minuter senare så kunde Polarik sätta sitt första mål i SHL och det är återigen i powerplay. Det stod nu 5-1 till Linköping inför sista perioden. Frölunda hade en rejäl utförsbacke men gästerna inledde tredje perioden bra. Men Lose är effektiva och 10 minuter in i perioden så kunde Gunnland göra 6-1. Frölunda tagade till och spelade med bra passningar och kunde reducera genom Jonsson. Och knappt 30 sekunder senare reducerar Frölunda på nytt genom samma Jonsson. Frölunda hade skakat om Linköping men det var hemmalaget som var det bättre laget i alla fall. Det var en rejäl målfest i Cueta Center ikväll. 6-3 till Linköping. Och så här säger Per Ahlbrandt om matchen som stod för 3 assist. Både i powerplay och 5-5 tycker jag att det är passningsspel som är den stora skillnaden. De sitter på bladet, mottagaren, vi sjabblar inte med pucken utan alltså du kan inte åka fortare än pucken och det passningsspelet är så otroligt viktigt i dagens hockey. Det är mycket att det ska åka hit och dit men sitter inte passningen på bladet och mottagaren då blir det bara alltså, finmjölk och alltihopa.